har vi nu då? Det är ett flygplan. Jag vill inte flyga flygplan. Jag vill vara scout. Jag vill inte ha den. Vi tar den där. Spånar vi på honom. Och var ska jag sätta min spånbacon? Baskoja! Fan, som skjuter! De har ju någon här. Gud, jag fattar ingenting. Vart är de? Jag fick just en poängstreak på 1015 utan att veta vad jag höll på med. Det är nice. Till. Match bonus. Yay! Tvåa. Det är det oplanerade som är det roliga. Va? Tar något tag att lära sig hur långt upp man ska upp. Man ska sikta bland annat och sådär. Ja, jävlar! Han kom bakom mig och knivade mig. Tänkte jag säga. Hatchetta mig. Oh! Okej. Okay. Flygplan som flög rätt in i vårt... Var de väderkvarn? Stenhårpare. Okej, okay, ingen fall damage. Jag ramlar ner från en hel väderkvarn. Nej! Skit, piss, Mjölby. Tack. Jag är på väg mot drama. Men fan, det är uppe. Det var sist kanske skill, yes. Au. Men fan, vad det som sköt på mig där? Det var ju bara mina där. Och jag blev revivad. Nice. Thank you. Fuck you. Fan. Enemy hit 104. Jag antar att jag träffar två personer. Vi chargear rätt på här nu. Vi ska se om de är där. Jag vet ju vart jag själv brukar stå, så jag kan ju tänka mig vart de är. Där. Vad man tankar med. Någon som har roligt. Yeah. Ah, fan, det kom. Shit, det var många. Oh damn. Jag som är höjdrädd. Sitter de jävla flygplanen. Ja, jag kollar här mikro Twitch. Den här banan, en ballong i luften. Handlar det om att ta över den eller? Nej, det är conquest. Det är som man ska behålla flagge. Oh. Om man spånar någonting som flyger, då får man ha, då har man fallskärm. Annars har man inte det. När jag man typ spammar på fan heter det? Mellanslag. Förlåt, jag var lite upptagen. Mitt, jag stod mellan tre tanks och skulle välja vilken jag skulle skjuta på. Jobbigt det. Jävlar, vad proffsigt, du hoppar och kommer. Nice. Kan du hoppa in då, dumme fan. Men gud, man har inte riktigt lärt sig att se liksom så här vad som inte är en sten och en person liksom. Han är inte så svår att träffa. Han är rätt stor då. Nej! Han
börjar ta stryk där borta där. Vad gör den här killen då? Return to the combat area. Du, nu hoppas jag. Ja, tack. För din egen skull. Fan vad han tog stryk då. Det är häftigt sen när de sprängs ut, Lasha. För då kraschar den och sen så förstör den allting den ligger vid. Samtidigt som den fortfarande är... Skelettet ligger kvar. Jaha. Wow, en jävla loop. Hör du? Hej! Airshipet fick mig. Fan! In mid-air. Nej! Vad fan? Nej! Tillbaka! Fuck! Istället för att välja vapen nummer 2 tryckte jag på F2, hoppade bak till baksätet.